Lokalfotbollen är på seriefinal mellan Luxta och Sund, där Sund är hemmaplan. Och inför matchen så lovade Blert Högsmiley, anfallare i hemmalaget, att han skulle göra två mål och att man skulle vinna med 3-0, plus att han skulle passa till ett av målen. Men det där var ju inte, det där så blev det ju inte Blert. Vi gör ju bara två mål. Ja, faktiskt. Och ni vinner med 4-2 och inte 3-0. Nej. Vad har du att säga till ditt försvar? Jag tycker faktiskt, jag ska ta på mig försvaret, jag också. Jag är också en medspelare i det, men fick väldigt konstiga mål tycker jag, Luxta, två stycken. Konstiga, jag vet inte hur de gjorde mål, det var någon fasta situation där det var ett mål. Men då led jag redan med 4-0. Ja, det stämmer, ja. Det stämmer. Och det smalt till två gånger på en gång innan knappt man hade kommit in på plan här, alltså in på arenan. Ja, exakt. Och du gör 1-0. Yes. Hur gick det till då, för oss som inte såg det? Jag fick boll av Samuel Tadez ute på kanten faktiskt. Eller han var ute på kanten, jag var ju i mitten. Drog med ena backen och placerade upp innan vi gick bort här. Och direkt på kommer 2-0. Ja. Adis Sabotic. Du ville ha det målet, men Samuel Tadez är stadig på mållinjen, ja, eller hur var det? Han nickade in den och så nickade in den sist, men då var på ytan, det var han så. Men jag tar det fast det var... Fast det står man. Ja, och sen har ni skott in sidan stolpen till 3-0. Ja. Och då tänker jag, ska du vända nu? Nej, då kliver Blek fram ett riktigt centertanksmål, kan man kalla det för det? Ja, det kan man säga. Tyckte det var fint mål faktiskt. Fick han av Samuel Tadez igen. Samuel Tadez eller Pelle var det. Har två eller tre stycken med mig. Så jag springer in mot sen mitten då, som tvärt. Tömma ytterbacken och sätta den i första. Mm. Ja, det satt perfekt. Ja, det gjorde han. Och sen i andra halvlek, då tänker man, ja, får Luxta ett tidigt mål, nu kan det bli match. Men då kliver Adis fram igen. Yes. Det var på en kontring. Jag lägger ut bollen till Melke. Springer, Melke springer ut på kanten. Jag vill ha bollen i mitten. Ett touch och första. Inte svårare än så. Nej, den satt perfekt vid främre stolpen. Exakt. Kanske kan man tycka att målvakten borde ha... Nej, inte många som tar den. Han har spett händerna. Ja. Ja, då tog man att matchen är klar, 4-0. Sen vet jag inte vad som händer där. Adis du blir utbytt och sen rasar. Nej, så får man inte säga. Men jag har 4-0 där, så gör de 4-1 och som sagt 4-2. Då var det lite... Det kändes som att, det här, vad händer nu? För ni hade ju ett ras mot IFK Östersunds ungdom tidigare i år när jag ledde med 4-1 och förlorade med 6-4. Och då tänkte man, ska det upprevas igen? Men det gjorde det. Det var två slarvmål, det var 10-13. Ja. Men efter det så tycker jag att ni höll i det ganska bra och har ett skott insida i stolpe igen till 5-2. Men det var precis så. Ja, de hade lite momentum då, men det dog ut. Ja, hur långt kommer det här i veckan nu då? 14 matcher. Hoppningsvis ända upp till 2. Och du Blert, vad tror du om det här då? Svårt att säga nu, det är mycket matchen kvar som sagt. Gäller att ta det match för match. Den här matchen har vi sedan då. Tycker grabbarna är ett jävligt bra jobb. Vi har 5 spelare som inte är med. Som egentligen startar, så att det är väldigt stort tycker jag. Alltså, det förklarar hur bred trupp vi har egentligen, vilken konkurrens det är på träning. Men det är klart, som jag spelar så här så kanske det var tur för Luxta att ni inte saknar fler spelare. Nej, det stämmer. Faktiskt. Ja, jag menar, saknar så många och ändå går ni in och... Jag ska inte säga att ni städade av dem i första halvlek, men... Lite sådär. Inte långt ifrån var det faktiskt. Nej. De var inte alls med. Är det svårt att hänga med oss? Ja, ja, det är det. När ni startar så där. Ja, men då gratulerar vi Sund till dagens seger. 4-2 mot Luxta. Tackar. Tack.